Quarterfinal nummer tre! Hej! Ett sista! Hej! På vänster sida har vi Caer, Testament, Kråkan, Mr. Training Mode. Jag är nästan vann mot Kungster. Blont hår. Lunds Pride. Mot... Nehle. Almost. That's my green DC. Almost vann över Kungster. Almost. Inte almost. Matchen börjar. Spela på London. Det är en iskalot. Då snackar vi lite grann i början av matchen börjar. Vad kommer det börja? Det kommer bli TK. Men det blir boys. Exakt. En dödskalle. En blå fisk. Ett grönt träd. Ett rött nät. Grön... Lila. En blå boll. Ja, det går in. Nehle krossar på att försöka få in i hörnet. Nehle har kanske bra chans mot den här matchen, men Kalle är ju erfaren. Båda är erfaren. Bursen går in. En blå fisk, en röd lie, en lila grej. Ispiken och den var Bjock i semen. Det blir 2K. Blir det någonting klick? Det blir fisken bakom. Kalle blockar alltid. Den röda lien går fram med teleport skills. Kråkan vaktar av att den kommer. Kråkan få göra sitt. Det bruna trädet träffar Nehle. Och det är upp i luften. När han kommer täcka. FDR. Blockar krossar 5. Han har inte sett vad läge. Nej, han fällar. 5. Täck trå. Nej. Fisk. Rubbla. Yes, det går in! Blå röd lie. Dödskalle som är vit. HS6. 6 så S. Rött nät, blå bubbla. Brady vill ta sig ur startappen eller vad sådär. Trader Beast. Kråkan. Är det dags? Det är inte dags. Det är dags. Det är trade. Goldburst. Trycket. Lockar inte. Det är Nehle för det är nästan cool combo. Vilken har en plastik går in. Det är ovanligt. Det är upp i luften. Det är X. Och det är inte så mycket. Det är Kalle får den första matchen. Och ja, Lila ha barn i ögon. Ja. Via, Pia. Lite svag med Lia. Nehle lyckas inte länka den. Men det är lugnt. Kanske. Nej. Person går in också. Det är kanske lugnt. Det kommer bli vad i stenen. Han har solglasögon. Okej. Barney har solglasögon. Det är upp i luften. Tack vare solglasögons barnen. Glasögonen. Solglasögon. Ser ni dem? Jag tror inte dem. De är svåra att se. De är anseende. De är svåra. Små. Upp i luften. Ingen full kombo där. Trädet. Tassi missar. Det är upp i luften. Han är med på hit-confirmen. Lockar upp han. En till enhet. En cross-up in i hörnet. Och skallen. Han är last person. Hoppar och slår lite grann. Får ni eller något annat? Nej, man hade varit light. Hade han kunnat täcka på. Tick. TK. Bobby och Simon, det är en bubbla som är där. Det är väl planerat. Goldbursen går in. Det drar iväg en oska igen, men ingen. Träffas av den. Tempån, ingen comfort. Confirm där inte. Oh, det är Trader Beast. Det
Det är den fjärde kvartsfinalen som nu sätts igång. Det kommer att vara